Ansari och Halsti. Centralt Wilton. Så gott om tid har han att lägga den där passningen. Ut kommer Berisha och nickar ju Daniel Larsson och Malmö leder med 1-0 mot 0. Första målet på Swedbankstadion för Rickard Norling. Berisha får ge sig. Larsson nätar igen för första gången sedan premiären. Jag sa att han ska vara hungrig, att han ska vara en jobbig typ att möta. Och det är bara en jobbig forward som vågar sig in i den här duellen. Berisha ser till och med ut som att han tvekar i den här duellen och blir lite rädd för en kollision med Daniel Larsson. I regel brukar det vara tvärtom. Ett otroligt mod från Daniel Larsson. Belöna sig och han får springa in den här bollen i öppet mål. Assisten från Wilton Figueredo, men Kalmar målvakten säkerligen.